43-11 eller 53-20 står det. Så skriver jag. På en karta i skala 1 till 6 miljoner 500 000. Jag vet inte vad det är. Bild. Verkligheten. Okej. Okay. Millimeter är det. Här avståndet mellan Stockholm och Oslo är 63 millimeter. Så. Här är 63. Här är det millimeter vi pratar om nu. Här är det x. Det vet inte vi. Hur många mil motsvarar det i verkligheten? Det vet vi inte än. Så varenda millimeter som svarar så här mycket. Så om ni vill räkna 63 multiplicerar med 6 miljoner 500 000. Tror det är det. Så fick vi 63 multiplicerar med 6 miljoner 500 000. 6,5. Det upphöjt till 6. Multiplicera med 63. Så blir det 409. 409 miljoner 500 000. Det här är millimeter. Omvandlar vi det med meter. Så vet vi att det finns 1000 millimeter. I en meter. Så den här blir 1. Den där blir 1. Så har vi 409 500. Det här är 409 meter. Och har vi 1000 meter. Är 1 kilometer. Så om vi dividerar 1, 2, 3. Så har vi 409,5 kilometer. Det är 1 nu. Och vet vi att det 10 kilometer är en mil heter det. Så har vi dividerat den. Så 40,95 kilometer. Eller cirka 41. Inte kilometer. Mil, förlåt. Mil där. 41 mil. Vill ni läsa den ekvation så x dividerar med 6 miljoner 500 000 är lika med 63 dividerar med 1. Sen multiplicerar ni båda led med 6 miljoner 500 000. Den här blir 1, så har vi x där nu som motsvarar 409 miljoner 500 000 millimeter. Så. Ni kunde göra också är att ni kunde omvandla 6 miljoner 500 000 millimeter i meter. Det kunde ni göra. En meter, inte 10 meter. Så har vi 6500 meter. Så har vi 1000 meter. En kilometer. 1, 2, 3. Så har vi 6,5 kilometer. Då har vi 10 kilometer på en mil. Så har vi 0,65 mil. Och då kunde vi multiplicera 63 multiplicera med 0,65 mil. Så vad händer nu då? Så 63 multiplicera med 0,65. Så fick vi 40,95 som vi fick här. Och det är ungefär 41
Mierda.